Ja, vi ska ta och fortsätta med det här med objektifiering och sambandstyper. Och det vi höll på med nu, det var att personer hade sett filmer. Men vi kunde inte på något vis lagra att samma person hade sett samma film mer än en gång. För att det här är en koppling. Antingen har man sett filmen eller så har man inte. Det är bara möjligt att rita ett streck mellan varje film. Men då gör vi en objektifierad sambandstyp istället. Jag uppfinner något namn här, till exempel filmtittning. Och sen kopplar jag ihop den med de här olika ytterligare entitetstyperna av personer. Och film. Och då är det precis som där borta att ja, vi har en koppling mellan person och tittning och mellan film och tittning. Och så får vi försöka hitta på någonting vi kan kalla dem att personerna gör tittning eller så tänker man lite baklänges och tänker sig att typ den här kopplingen ska heta vem. Vem var det som gjorde tittningen och vad var det den personen i så fall såg? Och sen har vi då fullständigt deltagande där för att ja, en filmtittning hör alltid ihop med en person och alltid med en film. Och när det gäller kopplingarna här då, är de 1-1 eller 1-många eller vad är de för någonting? Vad säger du? Om vi börjar med personer som är kopplade med filmtittningen. 1-många, många till många eller vad? Många till ett. Så. En tittning har ihop med flera personer och en person kan bara göra en tittning. Eller tvärtom. Eller vad säger ni? Tvärtom. Jag tycker det är tvärtom också för att man tänker sig tittning. Ja. Det är just det att en viss person har sett en viss film. Det är tittning. Så att jag skulle vänta på det också. Att varje tittning hör ihop med exakt en person. Men eftersom en person kan ha sett flera filmer, ja, då är det flera möjliga tittningar som man kan ut. Och sen på den här sidan då. Ja, även där är det så att varje tittning hör ihop med exakt en film. Men hur många tittningar kan man låta höra ihop med en film? Jo, många. Så det blir många till ett. Och överhuvudtaget blir det så att om jag gör ett objekt av den här kopplingen, då är det ju så att den hör ihop med en person och en film. Om jag gör, ja, överhuvudtaget när man objektifierar den här sambandstyp så hör det ihop med en på varje sida. Däremot kan ju samma film då höra ihop med flera tittningar. Och en person kan höra ihop med flera tittningar också, så att det blir 1-många och många till ett. Okej. Okay. Frågor eller övriga kommentarer på det exemplet? Då ska vi gå vidare och lägga till biografer till det. Vi tänker oss än en gång att vi har personer. Jag ritar dem här uppe. Jag försöker än en gång rita filmer. Nu för tiden är det inte filmrullar som kommer till mig idag, utan det är krypterade hårddiskar. Vi ritar det som filmrullar. Och sen biografer. Här har vi Rigoletto. Och Röda kvarn.
ja, nu heter de egentligen filmstaden 1, 2, 3 och så vidare. Eller alltihop heter filmstaden överallt. Så de, vi tänker oss att det var biograf. Och sen ska vi då visa att en person har sett en viss film på en viss biograf. Säg att den här personen har sett Skyfall på Rigoletto. Och sen har samma person sett Skyfall, men den här gången på Röda Kvarn. Och så visade det sig att ja, popcornet var godare just, passade bättre just till den filmen. Ljudanläggningen passade ihop med hur de hade lagt ljudspåret på den filmen. Så att det är visserligen samma film som samma person har sett, men det är olika hopkopplingar. Och det här är då det vi kallar ett trevägssamband, att vi kopplar ihop tre entitetstyper. Och ritar jag upp det där nu, ja, då blir det någonting i den här stilen. Person. Film. Och biograf. Och sen är det inte tre stycken kopplingar sådär, utan det är en enda koppling som kopplar ihop alla tre. Det ser man ju här. Det här är ju en koppling som kopplar ihop tre sådana. Och så kallar vi det set-filmen. Och så anger vi hur kul det var att se just Skyfall just på Röda Kvarn. För just den personen. För sen kan ju någon annan person ha andra åsikter om hur kul det är. Och som jag sa, det där är inte riktigt samma sak som att rita upp på det här viset. För då har man tre olika tvåvägssamband. Men det beskriver inte samma sak. För att har jag tre olika tvåvägssamband, ja, då kan jag till exempel ange att den personen har sett den filmen, den personen har varit på den biografen och den personen, eller den biografen har visat den film. Men det finns inget som gör att man kan koppla ihop dem, att det var just den personen, den filmen och den biografen. Så här kan man rita. Men ofta så blir det lite krångligt. Till exempel med... ska sudda lite först. Till exempel med våra... antal här. Många till många till ännu fler. Vi kanske ska skriva en, att en person kan ha sett många filmer och många biografer. Och ja, det där är väl ungefär ett eller annat. Men det blir lättare om vi gör en objektifierad sammanslutning. Vi tar den med filmtittning en gång till. Sambandstyperna här. Nu har jag alltså gjort om sett sambandet från trevägssamband till en identitetstyp tippning. Men hur ska jag koppla ihop de här olika sakerna? Förslag. Samma princip som förut. Det är bara att nu har vi ett trevägssamband här och gör saker av det istället för att det bara är kopplingar. Så vilka kopplingar ska vi rita ut här? Vem var vad? Ja. Vem har sett någonting? Vad var det den personen som? Och var någonstans gjorde man det? Då har vi kopplat här på rätt sätt.
Och när det gäller ett till många och många till ett, ja, som vanligt, en tittning hör ihop med en person. En tittning hör ihop med en film. Och en tittning hör ihop med en biograf. Ja, om vi nu antar att vi med filmtittning menar just det. Man skulle ju kunna tänka sig att tre personer som går och tittar på en film gemensamt, att det blir en filmtittning. Men nu tänker jag oss att det ska vara samma sak som där då. Vi kopplar om en person, en film och en bil. Och sen åt andra hållet, ja, antingen så kan man titta här och se att det ska vara många. Eller så tänker man hur ser det ut i världen på riktigt. Jo, det är ju så att en person kan gå på och se många saker. En film kan visas för många personer. Och på en biograf, ja, så kan det vara många filmtittningar. Och då får vi också fördelen det där med att samma person kan se samma film en gång till på samma biograf. Vilket vi inte kunde ha i när vi ritade på det här. Det här räcker nu gott och väl för att göra inlämningsuppgift 1. Och nu har jag suddat lite på tavlan så ska vi prata om det. Ja, den här finns förstås på hemsidan och ni måste förstås läsa det som står där. Jag ska bara gå igenom lite grann ändå. Tanken är att vi ska göra en databas för ett spel. Det är EverQuest eller World of Warcraft eller något sånt här. Vi har spelare som går omkring i en värld. Vi har monster som man kan slåss med. Det finns saker i världen. Man hittar svärd och rustningar och grejer. Och allt det här körs ju på datorer. Så att vi har, om vi ska försöka rita världen, så har vi ett antal spelare. Så. Vi har monster. Jag ritar ett monster till här. Och vi har också rum eller platser. Så att till exempel den här spelaren står i ett rum. De där i ett annat. De där i ett tredje. Så att vi ska på något vis kunna ange att de finns på olika ställen. Och så har vi saker. Här i det här rummet så ligger ett svärd. I det här rummet ligger en sköld och så ligger en pinne och så ligger en liten sten och så. Ja. Diverse saker som ligger i skräp. Och dessutom så kan både spelarna och monstren plocka upp saker. Den här spelaren har hittat en väska. Det här monstret har hittat en spikklubba. Och ja, de kan bära runt sakerna i de olika rummen. Och sen kan man förstås flytta sig. Den här spelaren kan gå och ställa sig i det rummet. Det här monstret kan släppa sin spikklubba så att den hamnar på golvet. Man kan plocka upp saker. Men det vi visar nu i databasen det är hur det ser ut precis just nu. Sen ska alltihopa köras på datorer, så att vi har ett antal servrar här. Jag ska försöka rita en serverdator på något sätt.
varje rum sköts av en viss server också. Till exempel så här, de där två rummen kördes på den servern och det där rummet kördes på den andra servern. Så, det där är, om jag inte har glömt någonting som står här, hur världen ser ut. Och det där ska ni modellera, inte med tabeller eller något sånt, utan ni ska alltså rita ett e-diagram för det här. Hänger ni med på uppgiften? Och det ni ska lämna in sen till mig, senast på fredag, det är e-diagrammet med hur det nu ser ut. Det där är inte riktigt det jag gör, det var ett exempel på hur det skulle kunna bli. Det jag vill att ni lämnar in det är ett papper. Inte någon konstig fil i något specialformat som jag sen får sitta hela helgen och försöka skriva ut. Utan skriv det på ett papper. Vi får använda dator förstås, men i nödfall så kan man rita bara med papper och penna. Och glöm inte att skriva namn och vilken kurs det är och sånt här, så att jag ser vem det som. Så är tanken att vi ska gå igenom det här sen på måndag när vi vet göra tillräcklig genomgång på det här. Ska vi lämna in dig ett papper utanför rummet? Man kan, det finns en brevlåda utanför expeditionen eller vad heter den administrationsområdet. Där kan man lägga. Eller så kan man ge det till mig. Men om ni lägger i brevlåda så se till att skriva mitt namn på det också så att man, de vet vilket fack de ska lägga in. Okay. Som förberedelse för den här uppgiften så finns det en övningsuppgift i boken. Vi ska se om vi hittar vad den är. Jo, i kapitel 2, det finns jultomtens databas där. Att jultomten vill förstås ha en databas för sina presenter och önskelistor och sånt. Och som förberedelse för den här uppgiften så funkar det ganska bra. Då finns det lösningar eller lösningsförslag man kan titta på nätet. Jag rekommenderar att göra det. Får man se lite saker som kan vara viktiga att tänka på inför det här. Okay. Och ska jag säga, den här deadlinen, om man missar den, och då är man kanske inte här heller just nu, men om man inte lämnar in uppgiften i tid så måste man i alla fall lämna in den senare. Men då har vi gjort så här, man får en extra poäng på tentan för att man har lämnat in uppgiften i tid. Alternativt kan man se det som att man får en minuspoäng om man inte har gjort sånt. En del av er har säkert hållit på lite med objektorienterad programmering. Och det vi ska göra nu är att få med samma saker i e-diagram. Ja, det är inte så komplicerat egentligen. Säg att vi har studenter i vår databas. Vi har lärare. Och för att det inte ska bli för tråkigt så har vi astronauter också. Och alla har ett nummer. Alla har ett namn.
studenterna har, låt oss säga att studenterna har betyg, medan lärarna istället får lön. Och astronauterna har antal månfärder som de har genomfört sig. Eller antal rymdfärder kan vi säga, det kanske är så få astronauter. Ja, nu är det ju förstås så att vi ser att de har en del gemensamma egenskaper, studenterna, lärarna, sådana nummer och namn. Och orsaken till att de har gemensamma egenskaper, det är ju att alla de här är personer. Alla personer har ett namn. Och tydligen i våra databas så har alla ett nummer också. Så då vore det smidigt om man kunde samordna det här. Och det är just det som det här med arv och subklasser. Alltså jag tänker på det här liksom. Jag har personer. Här har vi en massa personer. En del av de personerna är lärare. En del av personerna är studenter. Och vi kan tänka oss att det finns lite överlapp här också. Till exempel den där personen är både lärare och student. Det är ju inte omöjligt. Man kan läsa kurser även som lärare och sen ska jag skriva student. Var det där som skulle vara studenter egentligen? Jag skriver studenter här. Lärare respektive student. Och sen ska vi ha astronauter. Och även astronauter, tänker oss, kan överlappa lite grann så att den här studenten där är också astronaut. Det måste inte vara så att det finns någon som är tillhör flera grupper, utan vi kan ju tänka oss att man kan ha någon som bara är astronaut. Och sen tydligen var några stackars personer där som varken var studenter, lärare eller astronaut. Alla de där är personer, men en del är lärare, en del är studenter och en del är astronauter. Vad har jag gjort nu? Krångla till det med en fyrkant till. Ja, då gör man så här. Man ritar nummer och namn här. För att, i och med att varje person har nummer och namn så ritar jag det för person. Och sen måste jag på något vis tala om att lärare, studenter och astronauter, det är delmängder av personer. Och nu, det enklaste sättet vi kan rita det här på, det är så här. Vi kommer att se mer avancerade sätt som visar noggrannare exakt hur allting ser ut. Men det här är det lättaste sättet. Jag säger alltså att lärare är en delmängd av personer. Det vill säga alla lärare är personer. Men nödvändigtvis inte varje person är lärare. Och lärarna hade ju lön, så att vi får lägga till det där. Studenterna hade betyg. Och astronauterna hade antal, vad det nu var för rymdfärd. Så. Och pratar vi objektorientering så skulle man kalla det här för superklass. Och det här för subklass eller härlemklass. Men eftersom vi pratar entitetstyper så kallar jag det här för överentitetstyp. Och underentitetstyp. Och jag behöver inte skriva ut att astronauter har nummer och namn, för att det vet vi redan. I och med att astronauter är personer, ja, då har de alla egenskaper som personer har.
Så att en aspirant har nummer, namn och antal. Och det är det vi kallar arv. De här entitetstyperna ärver egenskaper för varandra. Och om det finns en koppling, en sambandstyp, till exempel våra hus en gång då, som personerna bor i. Här har vi hus. Och så säger vi att personerna bor i huset. Som förut. Varje person bor i ett hus kan det bli många personer. Som förut då. Ja, då ärver man även sambandstypen förstås. För att i och med att en astronaut är en person och personer bor i hus, ja då är det förstås så att astronauterna bor också i hus. De är ju personer, alltså har de alla egenskaper, deltar i alla samband som personerna bor. Så att man ärver, kan man se det som, både egenskaper och samband. Okej? Okay. Det där är det enklaste sättet att rita. Man kan göra som en annan och göra det lite noggrannare här. Till exempel det här med att ja, lärare och studenter kan överlappa. Att personer kan vara både lärare och studenter samtidigt. Och det här med att det kan finnas lösa personer som varken är lärare, studenter eller astronauter. Hur ritar vi det? Jo, då tar vi det här lite mer utförliga sättet. Fortfarande en överentitetstyp av personer. Fortfarande underentitetstyper. Lärare, student och astronaut. Fortfarande samma attribut. Och fortfarande samma koppling till husen här. Men för att tala om då att vi har överlapp, så skriver jag ett litet O i en ring på det här viset och drar de här gafflarna som betyder att vi ärver från person. Jag drar dem till den ringen. Och det där O:et, ja, det är förstås engelska som står för overlap. Överlappa. Och motsatsen till överlappande är att de inte överlappade. Och det heter disjunkta i matematiken. Disjunkta mängder är mängder som inte har några gemensamma element. Så disjunkta är lika med bit. Och hade jag skrivit det där, ja, då hade alltså det där och det där inte gått att ha några personer på de platserna. Sen de där två, som är snickare eller målare någonting. Ja, om jag ville säga nu att det får inte finnas några personer som inte tillhör någon av de här underentitetstyperna. Ja, då drar jag ett dubbelsträck där och säger fullständig specialisering. Det är ungefär som fullständigt deltagande som vi hade förut på sammanstyperna. Men vi talar om fullständig specialisering. Alla personer måste specialisera sig på något av de här yrken. Och hade jag ritat sådär, ja, då hade de här tre personerna inte fått finnas. Och då kan man ju nämna också att det här med att lägga på sådana här villkor, ingen överlapp, fullständig specialisering, även att det måste bo någon i varje hus. Alla de där sakerna kan egentligen bero på två olika saker. Antingen att i världen, den riktiga världen som vi vill göra en modell av i databasen,
så är det så att det finns inga tomma hus. Det finns inga personer som är något annat än lärare, studenter och aspiranter. Eller som betyder att just i våran databas så är vi bara intresserade av hus som vi faktiskt bor i. Så alla de tomma husen får inte vara med i databasen. I vår databas är vi bara intresserade av lärare, studenter och aspiranter. Vi tar inte med några personer som är något annat. Men i vilket fall som helst så blir resultatet att i databasen så finns det inga data som motsäger de här villkoren som jag ska göra. Okej. Några frågor och kommentarer på det här? Sen när ni håller på med objektorienterad programmering i andra kurser, då kommer ni att jobba på liknande sätt. Ni kommer att känna igen det här med specialisering och överlappning och sånt. Jag tänkte, när det är överlappning och relation, måste det vara så att alla relationer, alltså låt oss säga att astronauterna inte hade överlappat med de andra, hade man ritat det på något annat sätt? Om just astronauterna inte kan överlappa, då får man göra det i flera steg. Jag säger att personer kan vara disjunkt då. Antingen är man astronaut, eller så är man något annat, icke-astronaut. Och nu har jag sagt fullständig specialisering och disjunkta mängder. Så att antingen är man astronaut, man måste vara antingen astronaut, eller icke-astronaut. Och sen kan jag ta alla de här andra. De kan jag ha överlappande lite hur som helst. Man kan ha olika saker där. Då har jag liksom dragit en gräns här uppe mellan astronaut och de andra. Vi ska nu lämna våra astronauter här och så ska jag visa bara lite om den här databashanteraren vi kommer att använda. Jag vet inte om jag nämnde dem, men vi ska använda en databashanterare som heter Beamer. Och så ska vi se om jag kan visa det. Finns både till Windows som jag visar här och till Linux och tror jag Mac också. Så att oavsett vad man kör för dator så kan man ladda ner Mime och Mime-klienten. Men nu visar jag Windows här för det vet du var på våra maskiner och datasådan. Och hur jobbar man då? Ja, man kan skapa en Mimer-databas, alltså samla data här lokalt, eller så kan man göra det på servern. Eller ja, ni kan inte sitta på era klienter och skapa en databas på servern, utan vi måste göra det. Man har ett antal olika verktyg här, och om ni letar rätt på Mimer här, så har vi något som heter Mimer Administrator. Ja. Här så kan vi lista olika databaser som man har åtkomst till. Det finns dels lokalt på den datorn. Då har jag inte skapat några här, men det kan man göra. Så att om ni laddar hem Mimer som man kan göra då, så kan vi sitta hemma och jobba med en helt egen databas hemma. Eller så tittar vi på remote. Och här då så har vi
DBK som är en databas som finns på databasen.org.se. Då tittar jag på klockan, det är så här. Ja, den heter DBK och man kopplar upp sig med TCP en vanlig internetkoppling till den här databasen på basen.org.se. Och det, eller ett av de sätt som man kan koppla upp sig på, det är att använda, om jag nu än en gång får planen här, gå ner på Utilities här och använda sig av Batch SQL. Det är ett enkelt textgränssnitt. Det ser jag kopplar upp mot DBK. Och så får jag skriva in ett användarnamn, DBTechnol. Ni kommer att få användarnamn utskickade till er så att ni vet vad ni ska lägga in som. Och så det hemliga lösenordet till DBTechnol. Och sen väntar man för att, ja, det trådlösa nätet är inte jättesnabbt att man ska prata med det. Man måste liksom koppla upp sig mot databasservern och skicka lösenord och namn. Och nu då så kan man göra sådana saker som list tables. Och vi ser att det inte är speciellt snyggt och det är fortens plats riktigt som det ska, den där raden med likhetstecken har blivit utspridda. Man kan ändra lite storleken. Jag ska se här uppe, klickar jag på ändra storlek, så säger jag att då gick det inte ens att ändra bredden, utan då måste man gå in i egenskaper här och ändra layout bredden 120, säger jag. Nu gick det. Och om jag nu kör samma den här list tables en gång till, så förhoppningsvis så får det, blev det, nej, det blir inte snyggare heller, för det måste göra set line win, nej, någon till set line win, tror jag heter 120. Så om jag nu gör list tables en gång till så hjälpt i alla fall. Men jag tror att det inte är tillräckligt med att dra ut det ytterligare. Ja, ni ser att det inte är speciellt snyggt här. Men det går att köra det. Om jag skriver till exempel så här. Det finns en tabell som heter apelsin. Då kan jag skriva lite enkel SQL. Select stjärna från apelsin. Och sen ligger det inte att bara skriva retur, utan jag måste trycka semikolon här så att den fattar att nu är kommandot slut. Då så får vi tabellen apelsin utskriven. Ja, den hade två kolumner, id och status. Och nu kan jag jobba med det här. Jag kan göra insert into apelsin values 7-10 på det här viset. Och så väntar jag lite igen och så kör jag select stjärna från apelsin för att titta på om den här raden dök upp i tabellen. Och ja, vi ser att man kan jobba mot tabellen, även om det är lite trögt. Och jag kan ge skapa kommandon. Vi har ju sett create table-kommandot. Säg att jag vill göra en tabell kunder med kundnummer som integer. Och adress som är en char. Så kan jag skriva sådär. Och så insert into kunder values 7. Så får man vänta lite på det. Sånt. Jag tror inte att det är databasserver som är långsamt. Jag tror att det är uppkopplat. Select stjärna från kunder så ska du då få se det vi just har hittat här. Ja. Så ni ser att med Batch SQL så kan man jobba mot data. Det finns, och jag hoppas verkligen att det finns på maskinerna i datasalen också, DB Visualizer.
som kan vara lite lättare att jobba med. Den klarar inte riktigt alla SQL-frågor som jag vill kunna skriva upp, men den är trevligare gränssnitt. Så att om vi väntar på att den kommer igång. Och sen, vad har jag för uppkopplingar här? Jag har en del DBK och så provar jag att skriva connect. Det ser att jag har redan fyllt i användarnamn och lösenord. Och connecting wait, säger den. Ja, nu verkar jag uppkopplad och då kan jag titta på något som heter scheman som är ett sätt att gruppera ihop flera tabeller. Det får ett schemat för mig som DBTech0 heter DBTech0. Och tittar jag på vilka tabeller som finns så ja, apelsin och kunder verkar vara de två tabeller som finns. Och vill jag ge SQL-frågor så klickar jag på SQL Commander. Och så kan jag skriva select stjärna från apelsin på det här viset. Och så har vi en liten grön pil någonstans där. Så klickar jag på den. Så väntar vi. Så nu var tanken att vi skulle se på resultatet. Ja, här dök det upp och hänger ID och status. Så på det här viset så kan man då ha ett lite trevligare gränssnitt. Men ska man göra mer avancerade saker som create table så kan man behöva göra det i Batch SQL istället. Och notera nu att jag är nu uppkopplad mot samma databas som jag hade här i det här fönstret. Så om jag lägger till i, nu ska jag se, jag har apelsin någonstans. Här är apelsin, 1, 3 och 7 är i. Och så lägger jag till i, jag bläddrar upp här till, så jag lägger till en rad till, 710. Och så tittar jag i den här, och jag kör samma select stjärna från apelsin en gång till. Då ska den där nya raden, 700, ja den dyker upp. För att det är ju samma databas, samma server. Och om någon av er kopplar upp sin dator och loggar in som på DBK då, så kommer ni också se uppdateringen allt eftersom man gör det. För tanken är ju att en databasserver är ju att där ska datan finnas samlas och alla kan jobba med samma data. Och som sagt, ni kan ladda hem den här, installera hemma och ni kan även koppla upp er mot den här databasservern. Frågor på det?